föreställer mig ett samhälle utan sociala medier, utan nyhetsrapporteringar, utan snabb post. Och så tänker jag mig gå ut och fråga lite folk här på gatan. Hur upplever du krisen? Jag tror att väldigt få här i Haninge skulle säga ja, den är fruktansvärd, den här krisen som vi har här igång. Väldigt få. Vi här inne skulle känna till den. Några, jag skulle inte säga att det är en kris, men några skulle känna till att det är ett ansträngt läge. Att vi har det lite tuffare nu än vad vi har haft tidigare. Men att gå ut och fråga våra medborgare här i Haninge, eller i Tyresö, eller i Hulting, eller Nacka, eller i Stockholm, om den kris som nu påstås finnas här, så skulle det vara väldigt, väldigt få som sa vi har en kris. Jag ser inga stockköer. Jag ser ingen strålningsolycka som har stängt av och tvingats evakuera 75 000 människor från Södertörn. Jag ser ingen pandemi. Jag ser ingenting sånt. Däremot så har vi ett visst antal människor som har flytt från Assads oljebombningar, som har flytt från Daesh mördande, som har flytt ifrån tvångsrekryteringar, talibanska tvångsrekryteringar. Ja, vi möter kanske en och annan sån när vi kommer ut här på gatorna och verkligen söker. Men det är inte så att det finns jättemånga och att vi möter det hela tiden, dagligen, och det gör inte våra medborgare heller. Så att prata om en kris idag i Haninge eller ett katastroftillstånd, det är ju faktiskt att få sätta fel ord på det tillstånd som vi befinner oss i. Det är lite mer ansträngt än vanligt. Det är det. Och det måste vi ta på allvar. Absolut. Men vi ska använda rätt ord för rätt saker. Kris är det inte. Det är inte så att vi har en attack från något håll här som en invasion i Sverige. Nej, jag kan inte se den krisen. Jag vet att det är lite mer ansträngt. Haninge kan mer. Det tycker jag. Det är en väldigt bra paroll. Haninge kan mer. Absolut. Vi åker 700 000 subbar utanför här. Och det är klart att vi ska få fortsätta göra det också. Men om vi alla anstränger oss och bjuder till lite, så kommer vi ju klara det här också. Det är jag fullständigt övertygad om. Vi kan mer. Alla vi som sitter här inne, vi kan mycket mer. Civilsamhället här i Haninge har gjort ett fantastiskt jobb den senaste tiden. Vi skulle kunna jobba ännu tajtare med dem. Vi kan utveckla samarbeten. Vi kan ta nya initiativ till lösningar. Vi kan skapa ännu mer flexibilitet. Jag nämnde tidigare de som har flytt. Jag tror att de är väldigt glada bara över att kunna somna tryggt utan att behöva vara rädda för sitt liv. Det är vi som har ställt kraven på hur vi ska se att mottagen ska vara så fruktansvärt exemplariskt i alla lägen. Det här är ett svårt läge, absolut. Men vi skulle kunna, genom ökad flexibilitet, genom att helt enkelt säga vi får tvista lite, kan inte ställa de här extremt höga kraven som vi ofta möter och som vi ställer på oss själva. De här människorna kommer vara nöjda, de som kommer hit, med att få den hjälp som vi kan erbjuda, oavsett vad det är, så länge det handlar om trygghet. Vi behöver en politik med rött hjärta och blått förnuft, skulle jag säga. Marie Lipholm var uppe här tidigare och pratade väldigt bra. Marie Lipholm från Kristdemokraterna, tycker jag. Vi har lagt ett tilläggsförslag till den här förslaget om avtal från Liberalerna, ska jag säga nu, och Kristdemokraterna. Och där vi ser en stor potential i att utöka antalet familjehem. Vi tror att det är en väldigt bra väg att gå. Det finns naturligtvis andra lösningar som också är bra och som kan komma till. Men
det här är i alla fall ett steg i rätt riktning och mycket mer kan komma till. Så att jag skulle vilja, innan jag glömde det, yrka bifall till det extra lilla tillägget där, eller det tilläggsförslaget. Samt också yrka bifall till kommunstyrelsens förslag.